Hej kära kunde. Nu är jag ute och går i skogen. Någonting som jag älskar att göra. Och nu i de här tiderna så är det extra viktigt att ta hand om oss själva. Att verkligen gå inåt, andas, vara i naturen. Naturen är så läkande och hjälper oss. Så att jag tänkte jag ska bara göra en kort meditationsövning. Så sätt dig bekvämt eller lägg dig, vad som känns bra för dig. Och börja med att fokusera på din andning. Långa djupa andetag. In genom näsan och ut genom näsan. Ta sen och flytta medvetandet från hjärnan ner till hjärtat, och det gör vi lättast genom att lägga en hand på hjärtat och bara andas. Och bli medveten om hur det känns i din kropp. Bli medveten om vad som påverkar dig i den här situationen som vi befinner oss i nu. Och hur det känns i dig. Och se om du kan förlänga andetaget. Kanske räkna till 5 när du andas in och likadant när du andas ut. Föreställ dig också att du hämtar kraft och styrka från jorden, från moder jord, från naturen. Så du andas in den här styrka och kraft, balans. Och känna att det lugnar ditt system. Andas in läkning. Andas in balans. Och känna att det sprider sig ut i din kropp. Och ta sen ett långt djupt andetag. Och kom sakta tillbaka. Och när du känner redo kan du öppna dina ögon igen. Jag önskar dig en härlig dag. Och hoppas det här kunde ge dig lite inspiration i vardagen. Ha det så gott. Puss och kram. Hej.